Hjärtligt välkommen till del 5 av linjära ekvationer. Den här gången så ska vi börja räkna lite grann för vi ska kolla hur man kan räkna ut k-värdet, det vill säga ändringstakten för linjära funktioner. Eller om vi kanske vill kalla för linjära ekvationer så är det okej för mig. När vi ska göra det här så är det en viktig sak att komma ihåg, en enda grej, jag lovar. Sen kommer resten falla på plats. Och det är att k-värde är ändringstakten för funktionen. Sen behöver man också veta att ändringstakt, det är hur mycket funktionsvärdet ändras när x ökar ett steg. Håller du reda på det här så faller resten på plats. Jag har hittat på ett fantastiskt tråkigt exempel som vi ska kolla på för att testa det här. Vi har en linjär funktion. Någon har sagt till oss att den är linjär och vi tror på den här personen. Och så har vi fått två stycken funktionsvärden. Ett av dem är när x är lika med 5 så är funktionsvärdet lika med 2. När x är lika med 10 så är funktionsvärdet lika med 6. I problemlösning och sånt här så behöver man tolka ut det här från någonting som är skrivet i text. Det kan vara så att break-even för någon budget man har, det går när man har sålt 2000 böcker, om man säljer böcker till exempel. Om man har en funktion då som är intäkter eller någonting sånt för företaget som säljer böcker, så kan vi veta att intäkts, eller funktionsvärdet är 0 när vi har sålt, så har jag 2000 eller 3000 böcker, någonting sånt. Så kan vi liksom lista ut ett sådant funktionsvärde. Men här får vi det givet rakt av. Och utifrån det här kan vi räkna ut ett k-värde. Hur vet jag det? Jo, det här är ett x-värde och ett y-värde. Ett x-värde och ett y-värde. Det betyder att vi har två punkter som ligger på den här grafen. När vi har två punkter så kan vi dra en rät linje mellan dem. Det visste Euklides för länge sedan och vi vet det idag. Och kan vi dra en linje och endast en linje så kan vi räkna ut vad k-värdet är för den linjen, nämligen lutningen för linjen. Och det tänkte jag att vi skulle ta en lite närmare titt på. Här är det här programmet som heter GeoGebra. Jag har ett koordinatsystem och jag har satt ut två stycken punkter. De två punkterna som motsvarar våra funktionsvärden här. X är 5, y är 2, x är 10, y är 6. X är 5, y är 2. X är 10, y är 6. Mellan de här kan vi dra en och endast en rät linje. Den ser ut så här. Den har en viss lutning och den ska vi ta reda på. Vi skulle kunna kolla här i grafen och liksom se bara, om vi går ett steg framåt så går den här upp kanske 0,8 eller någonting sånt. Men vitsen med det vi gör nu är att vi ska räkna ut det här och få det exakt. Inte med någon form av ögonmått från en graf. Och vi vet inte riktigt hur mycket den går, hur mycket funktionen ökar när vi går ett steg fram. Däremot vet vi att om vi går, vad blir det här? 1, 2, 3, 4, 5 steg framåt. Va? Jo, 5 steg framåt. Då ökar funktionsvärdet med 1, 2, 3, 4. Okej, okay, så på 5 steg framåt ökar funktionsvärdet med 4 steg. Eller 4 enheter eller vad vi kallar det för. Det betyder att för varje steg framåt måste den här ha ökat med, vadå, 4/5. För när vi tar det gånger 5, då har vi fått 4 steg totalt, 4 enheter i ökning. Är du med på den? Här är ett knep förresten som jag ska tipsa dig om. Vi kan se redan från den här linjen att vi har en positiv lutning. Det betyder att k-värdet är större än 0. Vi kan också se att k-värdet är mindre än 1, för det här är mindre, liksom flackare lutning en rak diagonal linje. Och när du tänker diagonal, rak diagonal så ska du ha reda på att de här koordinataxlarna har samma skala på sig. Annars så blir det här helt skevt. Men i alla fall. Vi har ett värde som ligger någonstans mellan 0 och 1. Och positivt. Och vi går 5 steg framåt, 4 steg uppåt. Då måste lutningen vara 4/5. Det finns en schysst liten formel för det här. Ska se. En formel för att räkna ut k-värdet. K-värdet är ändring i y-värde. Alltså de här 4 stegen uppåt vi har ökat. Delat med ändring i x. Alltså de 5 steg framåt det tog att öka 4 i y-värde. Ett annat sätt att skriva det här är delta y delat med delta x. Delta används för skillnad. Ofta inom matematik och fysik och sånt. Ett tredje sätt att skriva det är att vi tar, räknar ut skillnaden i y2 minus y1, det vill säga slutvärdet här, y2 det är 6 minus första y-värdet är 2, så här har vi 4 delat med andra x-värdet, här borta det är 10 minus första x-värdet, det är 5
Så 10 minus 5 blir 5. Då har vi 4 delat med 5. 4 femtedelar. That's it. Det är så man räknar ut k-värde. K-värden är ganska lätt att hitta när det handlar om linjära ekvationer. Nästa video ska vi kolla på m-värden. De är knepigare. Men k-värden är snälla. Och jag tänker repetera här för det är värt att minnas. K större än 0 betyder en ökning. Vi har en lutning uppåt på den linjära grafen. K större än 1 betyder att vi har en brant ökning. K mindre än 0, negativt K betyder att vi har en minskning. K mindre än minus 1 betyder att vi har en brant minskning. Håller du reda på det så slipper du göra en del slarvfel. Och det är alltid skönt att slippa sånt. Det var det hela. Vi ses i nästa video. Hej då!